Three, two, one. Hej på er. Det är nästan mitten på februari. Solpanelerna eller ljuspanelerna, om man nu vill kalla det, är på plats. Solen skiner idag, eller i alla fall bitvis. Ganska skapligt väder. Och du producerar väl de här nu då? Så jag får egen producerad el nu, eller hur? Hur är det? Först några bilder från när jag fick solpanelerna installerade. När panelerna stod på backen så förbereddes det genom att plus- och minuskablarna fixerades längs sargerna på panelerna. För att de hopkopplade solpanelerna inte ska bilda ett stort magnetfält som drar till sig åska eller stör ut, eller stör i alla fall, radiotrafik och telefoni, så måste man dra kablarna så att man inte bildar ett så kallat EMC-fält. För att EMC är säkra så drar man plus- och minuskablarna inåt varann så att strömriktningen tar ut varann. Ändarna lämnades lösa sista biten, cirka 1,5-2 decimeter, för att underlätta hopkopplingen. Här är en bild som visar hur panelstegen användes, som jag lät tillverka. Med panelstegen går det lätt att klättra upp och dra åt skruvarna som sitter mellan panelerna. Vanligtvis så tar man stöd på mot ramarna och sträcker sig ut över panelerna för att dra åt. Men risken som jag ser är att man halkar till och sätter ner ett knä på en panel och knäcker glaset. Den risken undviks med panelstegen. Panelstegen har en distans från undersidan ner till panelerna på cirka 5 cm. Jag tänkte vi skulle gå igenom det här, den här solcellsanläggningen. Och vi börjar med solpanelerna här. Det är 18 stycken på 395 watt vardera. Alltså total installerad effekt på max 7,1 kilowatt. Från solpanelerna så går plus- och minuskabeln ner till en SSO, en solsträngsoptimerare. Jag använder ju ferroamps system och då går solcellerna ner till en solcellsoptimerare, och varje solcellsoptimerare klarar att ta emot max 8 kilowatt. Solpanelerna är ju anslutna till SSO. Det kommer ju en plus- och en minuskabel ifrån solcellerna. Och det är 6 kvadrats kablar. Och vad SSO gör, dels så ser den till att starta produktion från solcellerna vid väldigt låg effekt. Det krävs väldigt lite ljus för att SSO ska börja leverera till växelriktaren. Det är en sak. Men sen skickar SSO också upp spänningen till 760 volt. Vilket gör att
arian på kablarna från SSO:n och upp till växelriktaren kan reduceras kraftigt. Från SSO:n går här nu en 1,5 karats kabel. Eller det är ju 3G 1,5. Alltså det är en plus, en minus och en jordkabel. Och den går ner till en fördelningscentral. Så här ser fördelningscentralen ut dit SSO:erna är anslutna. Jag har nu en SSO ansluten och det går att ha upp till 5 stycken i den här. Om vi öppnar och tittar inuti den här så ser man här att du har 5 stycken SSO:er som kan anslutas. Det är en minus och en plus. Och sen är det en huvudbrytare i mitten där. Så max 5 stycken SSO:er går att ansluta. Här är själva hjärtat i anläggningen. Eller kanske bättre, hjärnan eller driftcentralen. Vi ska titta vad det är för grejer som sitter här. Längst till höger, där har vi DC-sidan. Alltså inkommande spänning ifrån solpanelerna eller SSO:n som är då närmast. Sen har vi själva växelriktaren och sen har vi AC-sidan. Jag ska titta lite närmare på varje del. DC-spänningen kommer alltså in här och går via den här huvudströmbrytaren för DC-spänning. Och så sitter det åskskydd eller överspänningsskydd här. Sen går det, nu är det här avslaget då, eftersom anläggningen är inte gången. Sen går DC-spänningen vidare här då till själva växelriktaren som inte heller är igång. Och den här då, funktionen på ferroamps växelriktare, det tänkte jag vi kan ta när anläggningen är igång. Då kan jag gå igenom och visa lite grann vad man kan se och vad man kan göra. Sen sitter en huvudbrytare på AC-sidan. Och så har vi centralen då för AC-sidan. Det här inne sitter de här tångampermetrarna som mäter strömmen som går i varje fas. Vilket används då i fasbalanseringen. I själva centralen så sitter det då säkringarna naturligtvis. Och det är klass B, 20 ampere säkringar. Och så sitter det en jordfelsbrytare, 300 mA klass B. Och det är ett brandskydd. Den måste vara en klass B, 300 mA, för att kunna bryta felströmmar på DC-sidan. Sen är det en huvudströmbrytare här också. Och sen går matningen ut till huset och matningen in ifrån centralen eller elmätaren. Just nu saknas det en komponent här och det är ett överspänningsskydd på AC-sidan. Så det ska det kompletteras med innan anläggningen är klar. Det är det som återstår här nere i själva driftcentralen. Ja, jag sa ju att överspänningsskyddet på AC-sidan saknas ju fortfarande. Och det är ju egentligen bara ett åskskydd.
Så det är egentligen ingenting som behövs nu den här årstiden när vi är i februari. Så vad är det som gör att anläggningen inte kan startas? Vi ska gå och titta i sista, i änden på den här kedjan och se hur det ser ut där. Alltså ute vid mätarskåpet där huvudsäckarna sitter. Här ser vi orsaken till varför anläggningen inte är igång än. Nätverksägaren har ännu inte varit hit och installerat nytt markskåp. Och innan det är gjort så kan inte anläggningen besiktas, vilket också görs av nätägaren. Så först därefter så får jag köra igång anläggningen. Jag får göra en testkörning innan, men köra igång på riktigt, det blir först efter nätägaren satt upp ett nytt markskåp och besiktat anläggningen. Förhoppas det blir så att anläggningen kommer igång i mars. För det är då solen på allvar börjar på och lysa.